Välkomna till en ny video. Idag kommer det bli en liten, bättre. En liten video, lite skjutvideo idag. Men alltså, Det är en liten skjutvideo idag. Vad heter spelet? Och spelet heter Path of Forest. Ni som inte gillar blod, ni ska inte kolla på det här. Nej, det ska vi inte. Det är så mycket blod här. Och ni lämnar gärna like. Ja. Och lite tummar upp. Ifall ni inte gillar, like, tummar upp är samma sak. Och ja. Ifall ni inte gillar videon, skit på det och dislika. Ja, skit i det. Ja, förlåt, men nu ska ni få se på lite blod. Det ligger lite blod där jag siktar. Ser ni lite blod där? Nu ska han dö. Titta, titta. Såg ni? Blod, och där är deras spån. Ja, nu dog jag. Nu byter jag med... Och sen ett sniper ställe där. Nu dör jag. Nu byter jag med Liam. Ja, som nu är... Ja, ah, förlåt. Förlåt för kameran. Kameran ramlar. Så. Så. Så, då kör vi. Nu är vår kamera fixar. Nej, den är inte. Vi ber om förlåt. Men vi ska fixa. Jag fixar Emmett Broman Svensson. Svensson? Jag heter inte Svensson, jag heter Broman. Förlåt, men... Oh shit, han kom ner rullande för rulltrappan med honom. Ner. Slått den Emmett. Men Emmett, nu gjorde du så här. Nu får vi igen. Du gjorde så att jag håller på att skjuta en snubbe, så ska du hålla på med din mus så att jag siktar bort. Tyvärr, men vi måste fixa vår kameravinkel. Yes. Nu kan vi köra. Den är skitdålig. Yes, du är dålig. Ja, det samma jävel. Så får ni inte säga. Nu tycker jag att du börjar säga lite starkt ord här. Ja, förlåt. Men det är lagligt. Det är lagligt. Nej, det är inte. Min mamma tycker inte det. Där, där. Bah! Oh shit, shit, vad du laggade! Men akta ditt arsel, trött. Nu tycker jag att du... Men arsel, kolla! Nu tycker jag att du börjar använda lite starka ord, Liam. Skjut, prova nu, prova. Vad fan? Där är jag. Baaah! Vi kastar några bomber. Man kastar på G. Ja, ja nu ja. G var något annat. Halleluja. Aj, men... Förlåt, Liam åker väl till kameran. Han är loser. Du är loser. Han kallar sin mamma för loser också ibland. Min mamma är loser. Ja, nu tycker jag att du är lite taskig, Liam. Du är taskig. Och nu vann vi! Victory! Victory! Nu ska jag få börja igen. Yes. För jag dog aldrig. Nej. Men nej. Det kommer bli himla kul den här dagen. Det är så coolt att se och köra med glasögon. Och nu ska vi köra med... Då ska vi se på glasögon. Nu ska vi få... Nu ska ni få se hur ser vi ut med glasögon. Vänta. Ja, det blir inte så bra vinkel med glasögon, men... De ser typ... Det blir sådär. Ja, ja. Det blir bättre när man har dem på sig själv. Och nu ska vi öppna en kista. Men försök för helvete att inte röra den där. Sätt den dit och den lite längre dit. Så. Här på sängen kommer du hoppa, för den är ganska hård. Sover din... Nu ska vi köra öppna... Din... Nu öppnar vi en kista. Ja, men sover på riktigt din brorsa på det här. Jag vet, det är jävligt konstigt, men... Vad gör du? Jag vet inte vad som händer. Kommer någon fuckat upp? Ja, det är bara för att det är en liten vinkel där. Och nu fick vi M60. Oh! Det är ett skin. Det är bra. Nej, det är ett snyggt skin. Jo, men nu ska vi fixa. Pistolen är dålig. Ja, själva... Nej, pistolen är ganska stark. Ja, men alltså... Den är lite... Nu fick vi en ny pistol. Titta. Oh, shit! Den där kör vi med! M4. Vi ska bara kolla. Ja, förlåt, men vi har fått ett... Han är bara i rank 2. Den där jag är i rank 2, men... Du har sagt att du har kört i ett år, du är i rank 2. Ja, men jag kör inte så mycket. Men jag är ganska bra. Jag har kört lite hemma hos en kompis som heter Oskar. Oskar. Ska vi se hur hon skjuter? Den one-shot. Ja, det här var den som man shotade över chockan. Japp, den är inte... Ska vi springa omkring och mörda lite nu, Liam? Ja.
Det tycker jag är bra att vi kan göra. Var det ett bra förslag eller var det sämst förslag? Sämst! Man ska inte döda folk. Och du bara, ursäkta mig, men man ska inte lägga hit och döda folk. Ja. Förlåt. Det var inte med flit. Förlåt alla tittare. Du är en tittare. Det är min tur! Ja, förlåt nu, Lenström. Förlåt. Det var klart. Offside! Du är klar och du är offside. Hur ser siktet ut på den här snubban? Inte så bra. Och det är någon! Spring! Spring igen! Bam. Spring till dem! De måste vara nära! Spring till dem! Jag springer. Men spring ju nära, man ska inte sikta med den där. Kaboom. Det är någon där! Andra sidan! Kaboom, jag ska kaboa dem. Hoppa! Det är någon där uppe! Och, kör! Du, han nissar! Nej! Åh, det är one-shotar! Spring! Ja, nu dog Liam, nu byter jag. Ja, nu är remmet. Och Liam ska inte hålla på med kameran nu. Jag fick en. Nej, han fick två. Ja, jag fick två, jag är bäst. Nej, han fick en. Mer om på är bäst, nej det är inte. Jo, du fick inte en. Jag såg det nu. Jag är ledsen med mitt hjärta nu. Den där pistolen var ju bra. Ifall man träffar. Vi käkar vårt frukt. Ifrån trädgårdslandet. Vi käkade mamma på trädgårdslandet. Här spånas de. Det tror inte jag. Gör de. Det skulle inte jag tro på. Säkert. Det är konstigt att man inte kan åka pansarvagnar. Ja, det är lite konstigt att man kan inte åka pansarvagn. Då har man kött åt alla. Ja, det är därför. Det är nog därför, annars hade det varit lite fubbigt. Ifrån trädgårdslandet. Nej, man leker ju inte med trädgårdslandet. Har vi inte... Lea! Har du varit och slagit sönder farsas lilla spargris nu igen? Nej, kanske det. Nej, skjut igen! Oh, jäklar. Där bollkyl! Ja, nu dog jag, nu bytte jag igen. Men det var snyggt av mig! Ja, det var det. Det var klart. Hur långa videon? Den här videon kommer bli 10 minuter. Mm. Säger vi. Den här videon blir inte så lång, men den kommer bli... Ganska bra. Hyfsat 10. Vi kommer lägga ut en video sen om några minuter kanske. Eller ska vi... Vi kommer lägga ut en video med ett annat spel sen. Ja, vad är det för spel? Vi kör Battle Simulator. Total Accurate Battle Simulator? Ja. Men lägger inte det? Nej, jag fixar det när jag var på toa. När jag var på toa? Ja. Det älskar jag. Ja, vi kommer köra... Det kommer vara jättemånga episoder på. Vi kan gå köra... Spring dit. Ja, vi kan gå köra 10 episoder på det. Ja, vi leker. Vi kommer lägga ut en video till en dag. Och vi kommer lägga ut... Då kommer jag jättemånga! Vi kommer köra på... Vad heter det? Vi kommer lägga ut en video nästa söndag. Och lördag. Och vi kommer lägga ut... Ja, vi kommer leka jättemycket nu. Och vi kommer leka jättemycket, men... Det kommer bli ganska många videos. Jag kan gå till det ganska mycket efter skolan och sånt. Ja. Ni kan bestämma typ att vi kan leka. Kan du leka imorgon? Imorgon på måndag? Ja. Ja. Ja, ska vi kolla? Ja. Mm. Vi kanske lägger ut en video imorgon. Några. Ja. Och jag älskar det där Battle Simulator. Jag älskar det. Det är så nice. Men är inte här typ också lika roligt? Ja, men alltså jag älskar... Men då kör vi så här, man får använda 10, vi börjar första av avsnittet med 2 gånger, man får använda 10 000 var och man får använda 10 000 var, okej? 10 000, men inga specialgubbar eller något. Men M6 får man använda. Jag glömmer att få dem, de är inte superstarka. Men det är ju, man får inte använda de här superpacet, superboxer. Vi kommer inte ha råd, det är min tur. Vi kommer ju inte ha råd med 10 000 för... Nej, vi kommer sätta ut! Vi kör levlarna! Va? Har du kört levlar? Alla. Ja. Men kan vi inte köra... Vi kommer köra alla levlar och vi kommer bara använda pissant. Nej. Det blir inte roligt med bara pissant. För då kan man inte få använda några nya gubbar. Det har inte kommit någon nya. Men äta! Det kommer komma nya. Äta. Det kommer komma så här lastbilar och allt sånt. Va? Och mammutar. Mammutar? Ja, och lastbilar och allt sånt. Vad jag vet i alla fall. Men akta händerna, du kommer snart, jag lovar, du kommer stötta till kameran. Inte om jag sitter såhär. Ifrån trädgårdslandet. Du är helt galen i ditt trädgårdsland. Tyvärr, jag har inget.
Kvicksilien. Kvicksilien? Ja, onödigt. Då kommer han krypa igenom där under. Förvallosam. Spring då, du är feg. Visst, gott folk. Han är riktigt feg. Gott folk! Han är feg. Har du börjat kolla på Fig, Chris Whippet nu? Eller det gör jag också, i och för sig varje dag. Har du börjat kolla på Chris Whippet nu också? Eller i och för sig, det gör jag varje dag. Det gör inte jag. Så jag kan säga något. Det här gör jag varje dag. Du sa att du inte spelade så ofta förut. Det är ollon. Men typ. Oj, jag trodde han inte. Tyvärr, men nu blev jag... Ah! Vem sköt mig? Jag är ledsen i mitt öga. Och jag hoppas ni hela videon, den har blivit 10 minuter. Så hoppas ni hela videon, like och kommentera. Och på den här videon så ses vi nästa video.